vardagstro, livsberättelser, opinion. Tommy Dahlman sorterar samhällsfrågor, bjuder in gäster och håller oss uppdaterade genom programmet. Aspekt. På tiden och evigheten. Välkommen till ännu ett program av Aspekt. Aspekt på tiden och evigheten. Finn Henrik Larsen är ett unikum i norsk kristenhet. Han är missionär, han är grundare av församlingar, han är grundare av bibelskolor och han är grundare av kristna friskolor. I det här programmet ska även hans hustru Solveig förgylla vårt program med sin sång. Vi är alldeles strax tillbaka. Aspekt. Aspekt på tiden och evigheten. Välkommen Finn Henrik. Tack ska du ha. Finn Henrik Larsen, är du bergenser? Ja, jag är född i Bergen. Och uppvuxit nästan i centrum av Bergen och bodde där till vi var 11 år, så flyttade vi ut i Åsane som nu har blivit en del av Bergen också. Och Bergen är Norges andra största stad. Ja, det är det. Det är den vackraste. Ja. På västkusten då. Nu blir jag lite svorsk, lite, märkte jag direkt i dialekten här. Men du, hur många dagar om året regnar det i Bergen? Ja, det är nog väldigt uppskrytt tror jag, men ja, det regnar väl kanske en varannan dag och mer. Är det vetenskapligt så att det regnar mycket där? Ja, det gör det. Ja. Alltså det är ju så att nästan varenda dag så går vi hemifrån med paraply för det att sannsynligtvis så blir det lite regn, men så kommer solen och så skinner det, så det är bra. Ja. Alltså när man tittar på ditt familjeträd så har du entreprenörskap i generna. Kan du berätta lite kortfattat om både morfar och far? Ja, alltså hvis du tar min morfar då, så var han med i metodistkirken. Och många generationer tillbaka egentligen metodistkirken i Bergen. Han var alltid en lekpredikant, så vill det vi säga. Han ledde Norges största söndagsskola. Så när jag var barn, alltså för 60 år sedan, då hade han 2000 barn inskrivna i söndagsskolan. Och det var varenda söndag så kunde det vara då en 600-700 barn i söndagsskolan. Det var min morfar. Han jobbade för övrigt i NSB, alltså i statsbanan, som bokhållare. Och, men han hade en fantastisk ävne till att engagera barn. NSB, det är ungefär som SJ i Sverige. Ja, det är järnvägen. Ja. Ja. Och, men han hade en fantastisk ävne till att engagera barn. Och hver lördag så laget han stora affischer och satte ihop så det blev en avis som han har fortalt en historia om från bibelhistorien till alla på söndagsskolan som satt och hört på. Men påminner du och är du lik morfar? Ja, kanske nog. Jag tror nog kanske det lite av den här entusiasmen. Jag tror nog kan i alla fall komma därifrån. Ja, alltså du är ju känd för det att kunna som en apostel eller en pionjär, starta verksamheter, få människor med och föra det igenom. Och ett sånt område, det är ju friskolorna. Och nu får du förklara för oss om det finns definitionsskillnader på det svenska språket och det norska. Men varför är det viktigt med kristna friskolor? Alltså vi ser ju det att den offentliga skolan, som är bra på många måter, men de fjärnar allt det som vi kallar för värdier. Alltså det som är fundamentet för ett värt samfund, det är ju i Skandinavien, den kristna tro, det är Bibelens inflytelse. Detta går ut, detta har man då sekulariserat, man fjärnar egentligen det som är grundlaget för kristen tro och det som skapar goda hållningar i oss människor. Det fjärnar man nu också i barna, man för in evolutionen som om den teorien skulle vara sannhet. Och så snackar man då om att ja, det är någon av dessa konservativa som har en tro. Men du vet, sant, sån är det. Därför så när vi har anledning och möjlighet till att starta kristna skolor så har det varit en av de tingen som Solveig och jag såg som en fantastisk möjlighet. Och vi startade en skola då i Lørenskog där vi bodde i 1999.
Och vi fick den godkänd för 400 barn. Nu är det inte riktigt så många nu då, men det har aldrig varit det, men det är möjlighet för det. Och så har vi då, följer vi det vanliga curriculum, skolupplägget som är, och så lägger vi extra vikt på det som är det kristna, så att man varje dag kan ha en andakt. Vi kan komma in och du kan komma dit och fortälla en god historia, vad du upplever och förkynna evangeliet. Vi kan be, vi kan samtala med dem. Allt detta har vi lov att få in för det som är den friskolan som vi då har. Men har det varit en fight att få igenom det i ett sekulärt samhälle? Ja, ja, det är det. Och det är det framdeles. För det att för exempel när vi skulle starta så var det då en socialdemokratisk i kommunen. De ville inte att skolan skulle komma. Men ordföraren, som jag hade ett gott relation till, också socialmord, han stämte för skolan. Och fick väldigt massa, så vi säger juling alltså, utav sitt eget parti. Men den gick i det, han anbefalte det. Och det gick igenom, vi fick det då i skolan godkänt och har haft en fantastisk fin utveckling i den skolan. Alltså. Och där kan jag säga att här kommer det alltså där barn ifrån alla hem, det är inte bara troende. Alltså de som minst kommer dit, det är kristna föräldrar som de sänder inte barnen dit nästan. För det de säger, ja, men de går ju på möte och då säger de, ja men skolan ska alltså ha barnen 30 timmar i uken. Och så ska de en timme i uken på en ungdomsklubb eller på en söndagsskola. Vem tror du vinner? Du är ju lite kontroversiell i dina uttalanden och det gillar vi här. Men och i en intervju så sa du så här. Det är bättre för muslimska barn och föräldrar att vara i en kristen skola med kristna värderingar än i en kommunal statlig skola utan värderingar. Ja. Kan du förklara? Ja, det var inte jag som sa. Men det var ledaren för den största muslimska församlingen i Oslo som hade sina barn i vår skola. Han var det som uttalade det. Och jag refererade till det. För att han sa det att för oss som muslimer, vi har mycket närmare förhåll till den kristna tro och den kristna förståelse av värdier än det som finns i den vanliga, i den offentliga skolan som ska neutralisera allt och där är ingen värdier. Och jag har ju inte vågat att säga det offentligt omtrent för nu då, att han hade barnen sina där, för nu är de så gamla att det gått ut. Men kan du tänka dig, han som ledare av mer än 50 000 muslimer i Oslo hade sina barn i vår skola. En annan ting som var fantastiskt, det är att en av politikerna på Stortinget som jag känner kom till mig och så säger hon en dag, Finn Henrik, jag har någon som jag känner som bor ett stycke utanför Oslo. Det är en pike som går i tionde klass, sist alltså i ungdomsskolan. Kan du hjälpa henne? Idag är hon mobbad så på skolan där hon går. Hon pratar inte och jag är livrädd för att hon skulle ta sitt eget liv. Detta var i september månad. Så säger jag till, ja då, vi ska ta henne in. Och jag snackar med rektor och vi gör det. Mamma kör henne till skolan varje dag. Och denna unga damen, hon känner det att det hjälper, miljöet blir positivt. Och vid juletider, alltså då en 4-5 månader efterpå, så börjar hon att prata. Och hon är duktig i skolan. Och när skolan är omme, är det hon som står framför avgångseleverna, 27 elever, och på vägna av eleverna tackar för skolan. Då satt stortingsrepresentant på första bänk och gråt. Och stortingsrepresentant är ju på riksdagen. Riksdagen, ja, riksdagsledamot. Och detta exempel tog hon upp i riksdagen och förtalade viktigheten av de kristna friskolor. Spännande. Och vi lovade att Solveig Friis Larsson, det vill säga Finn Henriks hustru, ska få vara med och sjunga ett par sånger. Och här kommer sången You. You are the reason I will try, leave the pieces all behind. I give you my heart. You let me know what it's all about.
You give me wings to fly so much higher and make a new start. Every time I look into your eyes, there's my place to hide. Every time I'm broken down and cry, I fall back in your arms. You say you love me for who I am. Say you hold me until the end of the time. And I want to hold you too. You say you love me forevermore. Let me feel like I never, ever before have felt, because you're my first love. You see the tears I never cry, calm the fears I try to hide. You're my best friend. You are the dream of my life come true. I can see because of you. I can throw like an ace in your hand. Every time I look into your eyes, there's my place to hide. Every time I'm broken down and cry, I fall back in your arms. You say you love me for who I am. Say you hold me until the end of the time. I want to hold you too. You say you love me forevermore. Let me feel like I never, ever before have felt, because you're my first love. Wonder how you ever came to love me so. Maybe I will never know. But nevertheless, you came when I deserved it the least. You made me believe. You say you love me for who I am. Say you hold me until the end of the time. And I want to hold you too. You say you love me forevermore. Let me feel like I never, ever before have felt. 'Cause you say you love me for who I am. Say you hold me until the end of the time. And I want to hold you to you. Let me feel like I never, ever before have felt, because you're my first love. You. Hur skulle du uppfatta mediakulturen kontra kristen tro i Norge? Alltså, media idag, den är på kollisionskurs med det vi kallar för konservativ kristen tankegång. De är mest upptatt utav att hindra att evangeliet ska få fotfäste, och de är väldigt positiv till den liberala teologi där man gladligt snackar om homosexualitet som en naturlig del av samlivsformen. Där man snackar om att samkönnet äktenskap, det ska man kunna ha, två män ska gifta sig i kyrkan.
allt detta, det är det stora i media. Alltså nettopp för att trycka ned allt det som är det konservativa, det som vi har haft och byggt vårt land på i lång, lång tid. Och det samma ser du gäller när det är över i det politiska. Husk att i Norge idag så är 80% av journalister socialister. Det, och den uppfattningen, det fick de alltså på slutet av 60-talet, begynnelsen av 70-talet, där de intog universiteterna, de tog utdannelserna som lärare och universiteter och utdanning, och så har de tagit media. Och det sliter vi ännu med. Sälj i kristen media så finner du den tankegangen som då genomsyrar den socialistiska tanken, vilket är en hemsko för den kristna tanken. Och hur skulle du bedöma att sekulariseringen har gått och hur långt in har den gått i den norska kristenheten? Jo, alltså det är ju faktiskt så att när det är ting som kommer upp i samfundet så vågar man inte på grund av man är feg till att säga ifrån. Det är ytterst få i Norge idag av kristna ledare som säger tydligt ifrån vad som är rätt. Alltså man går ju inte ut och snackar i sammanhang om vad Bibeln talar om, vad vi ska göra i samfundet, hur man ska leva samman, vad som är riktigt. Bara någon få. Det är någon på luthersk sida som är frimodig och talar ut, men det är få av oss i frikyrken som gör det. Och ändå är ju frikyrken egentligen känd för i begynnelsens tider, alltså i pionjärtider, vara de som vågade gå mot strömmen. Jo, men nu ska vi vara så respekterat. Nu ska vi vara så etablerat. Nu ska vi vara så fin. Så allt det som egentligen kännetegnar så tidigare djärvhet för att gå fram i evangeliet. Nu ska vi vara så snilla och klappa varandra på skulderna och säga, ja, det ordnar Guds nåden, den är ju fantastisk. Gud är ju så god. Gud ser över med alla ting. Gud, ja, det är bara kärlighet och kärlighet. Och så tror vi att vi ska vinna världen med det. Men kärlighet är en del utav evangeliet. Men hvis ikke sannheten forkynnes, så mennesker får syndenød, hvordan skal de da bli frelst? Altså, Paulus taler jo om at hvis man ikke kjenner loven, og ikke vet hva loven gjør, og ikke loven fordømmer meg, hvordan skal jeg da søke Gud? Bibelen taler jo om at loven, på norsk kaller vi at loven er blitt en tuktemester, altså en som driver meg til Kristus for å finne frihet. Men det har vi glemt. Så vi snakker jo ikke om synd. Vi snakker bare om ting som er litt uheldige, og ting som er litt vanskelig, som Guds nåde dekker over. Ja, det var kanskje ikke så pent sagt det her, men det er i hvert fall litt omtrent som du opplever så mange ganger. Nei, men du lever som du lær. Du var inbjuden til en sekulær tv-kanal, faktisk då NRK, det vil säga SVT, og deras stora nyhetsprogram. Du var inbjuden dit i samband med att Donald Trump vinner valet. Ja. Och du försvarade Donald Trump. Varför är det viktigt för dig? Alltså det är ju så att vi bodde i Amerika i 8 år, så vi känner lite till det amerikanska samfund. Och jag har ju många vänner i Amerika och vi har varit upptatt av amerikanska utveckling. Och president Obama har ju varit en tragedie för Amerika. Det är bara Europa som likar han och Jagland så gav Nobels fredspris. Men nu såg vi alltså att motparten där den som där kunde komma, det var Hillary Clinton. Och det ville bli ända värre än det Obama var. Speciellt när du tänker på hennes syn och värderingar. Alltså du ska ta abort till 9:e månaden för barnet har ingen juridiska rättigheter för det faktiska fött. Så du kan drepa barnet på väg ut av mors liv. Det var hennes tankar. Och så är det klart det att man såg ju också vad detta ville föra till i en ända större liberalisering, ända större sekularisering i ett samfund. Där som också då högsta rätt, alltså the high court i Amerika, skulle få en ny liberal domar. Och så såg vi då de evangeliska troende i Amerika, som är många av mina vänner, de vill ju absolut ha Trump. Inte för det att han snackat så pent om alla, men för det att han hade värderingar i bunn som stämt överens med det som vi egentligen har som kristna. Och som för exempel detta med abort.
att han är motståndare av abort, att med högsterätt få in en konservativ domare i högsterätt, så har man möjlighet för att bevara i alla fall lite längre och lite mer motstånd emot den utvecklingen som kommer från Hollywood och de trakterna. Och därför så skrev jag en god del om detta då, och NRK som då inviterade mig till Dagsnytt 18, ett av de mest populära nyhetsprogrammen, kunde inte fatta att vi som kristna kunde stötta Donald Trump. Och så måste jag förklara det att 78%, nästan 80% av de evangeliskt kristna i Amerika, de stämte för Donald Trump. Inte kanske för att han var den mest populära och den bästa kandidaten, men för att alternativet var så ufattligt dåligt i Hillary Clinton. Och det måste vi göra något med. Och det var ju ingen som trodde att det skulle lyckas. Men så är det något som heter det att det går an att be till Gud. Det går an att känna det att Gud kan leda en. Och det var många i Amerika som bad mycket till Gud i de dagarna för att man skulle i alla fall förhindra Hillary Clinton att komma dit. Och detta var det jag förklarade lite till stor uppståndelse på norsk TV. Nu har han ju varit president i några månader. Hur sköter han sig, tycker du? Alltså jag syns ju det att han är på någon område har varit bra, men han behöver inte sända alla dessa tweetarna på natten, tror jag. Kanske hvis han hade sovit lite bättre så hade han sluppit undan en del av de tingen han har varit bort i. Men det är klart, det som är något av det viktigaste som vi nu upplever i Norge också, det är det som man kallar för fake news. Och det tar man nu upp i Norge, så nu har man satt ned ett eget utvalg som ska gå igenom nyheter som presenteras av Verdensgang, av Dagbladet, de stora tidningarna och av NRK TV och TV2. För om det de presenterar verkligen är sant. För det man hör ofta, man ser, för exempel det man då sa om invandring, så säger ju alltså då Donald Trump att vi ska hålla människor borta ifrån dessa 6 eller 7 land i 3 månader, intill vi får kontroll med vem som kommer. Men det man refererar, det är att man ska hålla ute alla dessa folken från dessa länder i 3 månader. Så glömmer man att säga intill vi har fått kontroll. Därmed blir nyheterna helt annorledes. Det blir fel. Och det är det han går så väldigt hårt emot. Mm. Och det rystar hela Europa, för man är inte van till att någon ska vara sån som han. Man är inte van till att någon ska säga att nu vill vi ha fair trade. Nu vill vi göra det så att vi kan förhandla inbördes, inte mot den här blocken i EU. Nej, vi ska göra det så att det blir en god deal för dig och en god deal för mig. Och så ska vi passa på arbetsplatsen i Amerika, att vi ska upprätthålla dem och att vi ska göra det bra för vårt eget land. För husk på vad Amerika har betalt runt omkring i världen. Jag sa det för länge sedan, men till och med när vi bodde där. Nu är det på tid att amerikanerna tänker på sig själv. Inte bara att det flyter ut över hela världen. Vem är som betalar för NATO? Ja, vi betalar 1,5% av nationalprodukten vårt. Amerika betalar mycket, mycket mer. Mm. Det samma ser vi i FN. Ja, varför ska FN ligga i New York? USA betalar ju nästan hela gilden för allt samma. Låt andra betala, låt andra hålla på. Lite av det där han snackar om. Jag syns det festliga. Ja. Och skillnaden mellan Norge och Sverige i den frågan, det är att ni är ju med i NATO. Ja. Det är inte vi ännu. Vi får se hur det går med den saken. Men så är vi med i EU. Nettom. Men så betalar vi allt förfärligt med pengar för att få lov att vara där. Ja. Ja, det är helt otroligt. Okej, Finn Henrik. Vi går mot slutet. Och du har varit en entreprenör genom hela ditt liv. Du har lyckats, du har haft framgång i det du har företagit dig, fått saker att kunna verkställas. Om jag fick fråga dig lite personligt, vilken skulle du definiera har varit din största motgång? Ja, det största problemet som vi hade, det var väl när vi hade Bibelskolan som en 2-årig skola i Oslo med 135 studenter från många olika land i världen. Och där sker en intern sak med mina ansatte som går emot mig bakom min rygg.
och som gör också att departement, alltså det offentliga, inte längre vill ge pengar till skolan, som förorsakar att vi måste avveckla hela skolan och 135 elever står utan skoleplats. Det må jag väl säga, det är det som har smärtat mig mest. För det, du vet att Bibeln talar om en rustning som vi kan ha på. Vi är beskyttade på alla områden bortsett från ryggen. Och när du då får ett dolkestick i ryggen av en vän, då smärtar det mest. Det har varit det svåraste i livet mitt. Mm. Det var bara för några år tillbaka och jag känner det ännu när jag pratar om det. Men så vet vi det att det är många som har upplevt Gud genom den tiden och många som är positiva, och så stolar vi på att Gud har något nytt för oss. Så sen när vi börjar dra på år och håret blir grått, så tror vi det att Gud har en härlig framtid. Så vi ska föra med och tjäna han i seger för Guds rike. Din hustru Solveig är känd som en duktig sångerska och artist i både i Amerika och här i Skandinavien då. Och hon ska nu få avsluta vårt program med att sjunga en helt speciell sång. Skulle du kunna introducera vad den sången heter och vad den innehåller? Ja, den heter Kärast och närast på norska. Alltså. The Precious Old Book heter den på engelska, som hon har översatt. Den handlar om vilken betydelse Bibeln egentligen har. Att du lär den, att du läser den, och att du, när du blör om sidorna, kanske en gammal bok, kanske en som du har haft av dina bästa föräldrar, så ser du att ögonen faller på det sted där tårarna tidigare har fallit när man har varit i bön, och känner vilken betydning Bibeln egentligen har för oss. Det är där vi lär Gud att känna. Tack för att du kom hit, Finn-Henrik. Tack så jättemycket. Och hoppas att vi ses snart igen. Ja, det hoppas jag. Ja. Tack ska du ha. Och Solveig ska få avsluta det här programmet nu alldeles strax med den här fantastiska sången. Vi vill hälsa dig välkommen till vår kanal. Det är en liten kanal, men vi har haft väldigt många visningar den senare tiden. Och vill du prenumerera så kan du göra det på YouTube. Du fyller bara i namn och e-mail, så får du ett meddelande nästa gång vi släpper ett program. Vi avslutar det här programmet nu med att få lyssna på Solveig Friis Larsson, och vi säger på gensyn. Den är gammal och slitt. Den har fyllt mig i vart skritt. Den har tröstet i vinter som vår. Jag begärer den stor mer än guld här på jord. Den kan läge hjärtesår. När jag stilt i min avvänder sidan om, är den lyse som leder min väg. Den är bröde jag har från min himmel. Den är kärast och närast för mig. Den är falmet och matt där vår tårer har fallit. Den ger lys mitt i mörkaste natt. Den är råde jag får när jag tvilande går. Den bok är min dyraste skatt. När jag stilt i min avvänder sig är den lyse som leder min väg. Den är bröd.
far, denna kärest och närest för mig. Denna bröder jag har från min himmelske far, denna kärest och närest. Aspekt. Aspekt på tiden och evigheten.